Hej. Hej. Jag försökte köpa min biljett på stationen, men den automaten fungerade inte. Vart ska du åka? Västerås. Måste jag nu betala extra för att jag inte lyckades köpa min biljett på stationen, eller? Det blir alltid en tilläggsavgift när man köper biljetten bort. Men jag försöker... Ska du ha någon biljett där? Det ska vara klart. Monica. Jaha. Jula. Jula. Vems arm då? Din, den är längst. Where's Mouse Man and his sidekick Cheddar Boy? Mouse Man, what's that? Vi gör det inte flinkare. Batra, hur kan du inte lära dig parkera din bil? Du står på 44:s parkering, du ska stå på 46:s parkering. Det är ju där du bor. Nu har jag irrat runt flera dagar och sträckt för att leta efter en parkering. Tänk på mina små ben. Jag skulle vilja köpa en vad var det nu igen? En smartphone. Just det, en smartphone igen. Den här har en helt grym bildskärm. Vilken då? Smartphonen. Ja, smartphonen. Jag vet inget glasögon i glasögon. Och när Adam behövde sina läkemedel som mest, ja, då åkte vi såklart till honom. Tillsammans hittar vi den bästa lösningen för just dig. Ingen är som du. Välkommen till Kronans apotek.